Innan videon börjar vill jag bara påminna er att gå in på IceWantToCoast Reddit-kanal. Men nu tänker ni, varför ska jag gå in på den? Jo, för den är full av massa roliga saker, som till exempel memes. Titta på det här memet till exempel. Det är Joel som pekar bara, är det där Finland? Och så ger en bild på Norge. Men ifall ni inte gillar MMS så finns även massa roliga bilder på Thanos. Titta på den här Thanos. Eller varför inte den här? Den här Thanosen är gullig. Och den här Thanosen är faktiskt ganska cool på riktigt. Som ni ser så består inte vår Reddit bara av shitposts. Så gå in på reddit.com/r/jagvillbaravaracool och lägg upp din meme eller din bild. Så har berättat en Ison så cool var redan tagen. Därför heter vi Jag vill bara vara cool. Hej och välkomna till en ny video. Lego hörni va? Legoland! Ja, men... Visst vad, jag åker till Legoland! Ja, vi ska åka till Legoland! Ja, bäste fan! Med Smikkels! Vad tycker ni om sketchen Gå i sömnen? I Danmark ligger ju Legoland. Och Legoland har Lego. Det här är inte sponsor av Lego. Vi har... Vi har betalat själva för Lego. Jag köpte! Jag vet inte helt ärligt så var det faktiskt Ara. Ja. Vi har inte swishat den. Nej. Lego tar den ju gärna tillbaks till barndomen. Själv lekte man ju en hel del med Lego. Och jag skulle vilja säga att jag faktiskt har talang. Skulle du kunna se ett par Lego-bitar och bara veta exakt hur de sitter ihop? Alltså Emil, ja. Jag har byggt dödsstjärnan den. Utan manual. Utan beskrivning. Och hur lång tid tog det? Typ 2 sekunder. Jävlar. Alltså du vet när man ser de bygga saker i Batman Lego Movie bara. Det är så. Det är jag. Det är lite konstigt att ni säger att Lego är för barn. Det är det inte. Absolut, Victor. På förpackningen så står det faktiskt Victor 8-12 år. Alltså det finns ju inte så här, det är inte från 8. Varför? När Ara köpte de här, han fick ju liksom så här. Så de bara, vänta, stopp, är du över 12? Får vi se lägg? Får vi se lägg? Han bara, nej men alltså jag är 12. Och så började han gråta. Ja, och de bara, ja bra, för det är så 12-åringar. Det var skägget som lurade. Helt skägget. I dagens video så har jag och Ara valt ut varsitt Lego-bygge till Joel och Victor. De kommer få delarna. Och sen ska de bygga ihop det de tror de här delarna är skapta för att byggas. Och sen så ska vi se hur nära de faktiskt var. Om du hade byggt dödsstjärnan på 2 minuter, Joel, utan manual, då borde det här inte vara något problem för dig, för det här... Kanske det här... överdrev lite. 3 sekunder. Jag hörde att ni hade lite dåligt med copystrike och sånt, så jag ska sjunga Goodbye My Lover av James Blunt. Vet inte hur sången går, men jag tänker jag bara gör det. Okej. Did I disappoint you or let you down? Should I feel guilty? Och lite judges frown. Här är Victors Lego-hatt. Nu kommer Legot. Åh, oh, jävlar. Jag sa ju det. Åh! Oh! Det är Yodas huvud! Zooma in här, Ara. Ser ni, det är Yoda. Jävlar, vad svårt det måste vara att bygga upp det där om man inte vet. Här är någonting också lite Star Wars-y. Okej, okay, Victor. Du har 10 minuter från och med. Siri, det är timer på 10 minuter. En timer är redan igång. Vill du ersätta den? Ersätt den, ersätt den. Jag beklagar. Ersätt den. Artur dit, zooma in på den här då. Zooma in på den här, zooma in. Det här är skitsvårt. Okej, 10 minuter, kör. Jag undrar att den här biten ska sitta. Det här är ju pissvårt. Ja. Jag börjar med Artur dit. De såg enkla ut på förpackningen. Det är lugnt grabbar, titta. Shit, det är klart. Ja men du vet dem. High five. Ja, hi. Jag flyger på här. Nej. Det var 3 minuter. Wow! Timer! Wow! Ja men vafan, det där blev ju ganska snyggt. Det var ju många bitar du valde att inte använda. Allt det här är ju extra bitar, ja. Jag vet ju hur den ska se ut. Den är ändå imponerande, ska se om den går att leka med. Goodbye my lover, goodbye my friend. You have been the one, you have been the one for me. Okej, okay, Joel, det är din tur. Jag är så redo alltså. Victor var... gjorde ändå någonting. Okay. Och jag är stolt över mig, det är mitt barn. Men Joel är ju ändå liksom kungen, har han ju sagt det. Ja, precis! 2 sekunder dödsskönan, nu ska vi se. Jävlar vad coolt det här var. Låt det vara! Jag ska respektera. Yes. Vad är det här? Åh jävlar, ja det här är ju... Leka, nej, Victor, vad fan!
Du kan nog räkna ut vad du har fått om du sätter ihop en gubbe. Ja, det är Han Solo! Som är in på det där då! Som är in! Jag tror att jag ska bygga någon slags kart. Någon slags bil. Hälften tiden har gått. Jag börjar gråta snart. Fem! Vänta! Alldeles för svåra legobyggen för den här typen av task. Man blir så mycket duttar, man får panik. Vem tror ni har varit bäst? Jag tror Victor är faktiskt närmast. Nej, men jag tror så här. Jag är inte säker på att Joel såg ett fordon dock. För det fanns det tillräckligt med hjul? Nej, det fanns det inte. Min var ju någon sorts flygmekanism, tror jag. Jävlar! Ja, det är ändå där. Hur fan trodde ni att den här var enkel att bygga? Ni kan se här, jag har ändå på något sätt fått hit i cockpitet. Och du har nästan satt ut skjutgrejer. Det var svårt. Ja. Men det känns som... Nej. Nej, på baksidan ser man liksom hur det kan vara när man har den öppen. Jag är missnöjd, men jag gjorde mitt bästa. Nu är Joel styr. Ja! Det är en speeder. Det var ändå så här, konceptet var ju rätt. Ja. Victor fick en lättare. Fick jag en lättare, min var jättesvår, Joel. Jag tänkte att den här skulle vara enklare att bygga, för den där är mycket mer avancerad. Finns det någon vinnare, Emil? Ja, Victor. Men kommentera gärna här nedanför. Om se, du tycker att du har orättvist behandlat. Det var fel. Kolla, första sidan av manualen. Man ska vara glad. Ni var arga och stressade. Det är som en dansk unge som bara, ja, bäste fan, jag vill bygga min ego. Emil, 6, jag behöver inte det här. 7, jag är stolt över din skapelse. Kom ihåg att tryck på prenumerera och sen på ringklockan. Och alltid positiva miner. Där var videon slut, men vi har fortfarande en sak att säga. Bredvid prenumerationsknappen finns nu en helt ny knapp, sponsorknappen. Den kan ni klicka på ifall ni vill supporta en sån funktion med lite pengar i månaden. Men vad får man ifall man sponsrar? Jo, man får en jättehäftig badge bredvid sitt namn som kommer synas i kommentatorsfältet. Alla kommer se den och tycker att du är extra cool. Först när du sponsrar får du en häftig Icewater Cool badge. Sen efter en månad så får du en cool Victor. Efter 3 månader får du en cool Emil. Efter 6 månader får du en sexig Joel. Ifall du har sponsrat i ett år, då får du Ara! Ara! Men då undrar ju ni, vad händer ifall man har sponsrat i 2 år? Vad får man då? Jo, man får guldknoben! Ja, det var alltså guldknoben man fick. Grattis guldknoben, men såklart så måste ni inte sponsra. Ni kommer fortfarande få ta del av alla våra videos och vi kommer älska er lika mycket i alla fall.